Men klockan 4 idag, då blåser domaren igång kvartsfinalen mellan Sverige och England. Mm. Det här känns ju historiskt. Vilken match. Harry Kane mot Andreas Granqvist. Vi ska ju göra allt för att ta reda på hur man kan knäcka de här engelsmännen. Och en person som har stenkoll på det, det måste ju ändå vara Sven-Göran Eriksson. Ja, han borde ju ha koll på hur man ska hantera engelsmän. Vi säger god morgon till Svennis. God morgon. God morgon. Du sitter ute i Värmlandsskogarna nu, men du måste vara världens mest eftertraktade intervjuobjekt just nu. Din telefon verkar ringa hela tiden. Tack vare matchen då i eftermiddag så har jag blivit väldigt, väldigt populär både i England och Sverige. Vad frågar de då? Ja, det är ju hur man ska hantera en kvartsfinal, hur man... Vad jag tror givetvis och vad är Sveriges styrka, vad är Englands styrka och så vidare och så vidare. Med samma frågor till 30-40 olika medier, både i England och Sverige. Men du, medieklimatet i England kan ju vara ganska tufft. Hur stor press har England på sig nu? Ja, när de började VM så hade de inte någon stor press på sig, men det har ju växt med framgångarna de har haft. Och de säger ju att de har haft enorma framgångar, men sett hur du tittar på det så har de alltså vunnit över Tunisien och Panama. De vann på straffar mot Colombia, men något annat har de liksom inte gjort så här långt. Mm. Så att jag tror Sverige har en jättechans idag. Du, det har varit lite olika uppgifter liksom i engelska och svenska medier om vem du egentligen tror vinner, men du håller alltså på, du tror att Sverige har en chans. Jag tror att Sverige har en chans och vilka jag håller på, det är tveklöst Sverige. Givetvis så är en liten bit av hjärtat England också, men jag är ju svensk och värmlänning och jag håller på Sverige, absolut. Men du, hur ska du se matchen då? Följer du den hemma hos dig eller blir det ett stort gäng eller hur gör du? Hur ska du se den? Nej, det blir inget stort gäng. Jag tycker inte om att ha mycket människor runt omkring mig när jag ska se en sån match. Det är bättre att vara så få som möjligt, det är väl min pappa och jag som sitter där och tittar och håller på Sverige. Men du, vad krävs nu för att de ska slå engelsmännen? Du känner ju England. Ja, vad som krävs i stort sett så är det väldigt enkelt, tror jag. Det är att spela som Sverige har gjort hittills. Och det kommer att bli 4-4-2 och ut och kör som de har gjort hittills. Och de har ju gjort det fantastiskt bra. Sen England, ja, vad är det? Jo, det är Harry Kane som kommer att bli väldigt, väldigt farlig på inlägg, fasta situationer och dylikt. Och det gäller ju att säga upp med honom i straffområdet, för eget straffområde. Jag tror det, han är det största hotet mot Sverige i eftermiddag. Mm. Mm. Du, Svennis, en grej, kort bara, jag är genuint nyfiken. Om England åker ur, de kickar sin tränare och så ringer de dig och frågar så här: hallå, kan du komma tillbaka? Vi saknar dig. Tar du jobbet? Svar ja. Härligt! Bra! Ja, tack Svennis, kul att du var med. Vi håller tummarna för Sverige och ja, vi följer uppladdningen hela vägen fram till avspark egentligen. Det gör vi, vi fortsätter redan här. För